Vilket väder! Vi har Frontside TV här på morgonen. Hur är det, Paula? Jo, det är bra. Vi har haft ett litet race med flygelflyttarmekanismen. Trucker och lastbilschaufförer och sådär. Men vi har hämtat kaffe på Dockyard. Ah, hej Karin! Hej! God morgon! Jag är ju jättebra den här dagen. Ah, nu blåser det här. Ja. Ni är utrustade för dagen. Ja, jag tänkte, ska man stå här och liksom... Men vad är det som händer? Berätta nu. Flygen flyttar in. Mm. Klockan är 9:05 nu, onsdag morgon. Flygen kommer att flyga in i ett av fönstren här. Vilket av dessa fönster? Nej, det är på baksidan. Är det? Ja, okay. Jag tror att det är på baksidan. Och Olle från Ängelholm har hört talas om. Ja. Vem är det? Ja, det är Olle som kör bilarna, eller kör flygarna. Han har kommit från Köpenhamn, hämtat den här fina Steinway-flygen på Steinway i Köpenhamn. Så han är på väg, han börjar komma in här nu i Göteborg snart. Ja, ja. Mm. Ja, spännande, då ser vi fram emot detta. Ja. Återkommer vi. Det gör vi. Ja. Flygen i lastbilen till trucken som ska lyfta in flygen. Då ringer du till GP då. Ringer GP. Ja, här kommer alltså trucken som då ska lyfta Steinway-flygen hela vägen upp här. Upp till... fönstret på andra våningen här, 5 meter upp över marknivå, in i detta långsmala fönster. Och här står en av killarna som ska hjälpa oss med lyftet. Hej! Hur ska detta gå till med flytten här? Ja du, nu ska vi försöka koppla den där flygande kranen och få in den genom fönstret där uppe. Ja, vad kan hända sån här dag, tänker du? Att den kan ramla ner. Ja, hej, du har tagit dig hit till Röda Sten idag. Ja, jag såg uppropet på Facebook. Ja, härligt. Ja. Så att det tyckte jag lät spännande. Ja. Jag kommer också att besöka festivalen. Ja, såklart. Ja. Vad ser du fram emot mest? Ja, alltså det är ju musiken och barnen, det är nog det jag kommer att titta på lördag. Ah, familjekonserten. Just det, familjekonserten med Mozart. Precis. Ah, kul. Barnen upplever det hela. Just det. Det ligger mitt. Det gäller att hitta tyngdpunkten här så att den inte välter. Så står gänget här uppe redo. Ta emot den här. Där lyfter flygen. Hon är luftburen. Här kommer den. Oj, oj, oj. En flygel flyttar in. Och så gäller det att få kranen att komma in också. Än så länge flyter det på. Så, nu har vi den på plats. Stämning på det, så är vi där! Yes!